Jamal El-Haj har uppmärksammats ganska stort i olika medier de senaste dagarna sedan han deltog i den Europeiska Palestinska konferensen som i Malmö. Eller deltog, han var till och med där som talare. Konferensens ordförande ska tydligen ha väldigt tydliga kopplingar till terroristorganisationen Hamas. Uh, såväl genom personliga kontakter som personligt stöd som ekonomiskt stöd. Uh, och, ja, det har skrivits en hel del om det där och den som är mer nyfiken kan leta vidare, det är inte det jag ska prata om egentligen. Det här uppmärksammades i alla fall i förväg. Att uh, kopplingarna såg ut som de gjorde och Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet som skulle ha representanter på plats gick ut och sa till sina medlemmar att Snälla ni, stanna hemma, våra partier ska inte delta. Men Jamal Elhay han valde att delta i alla fall. På sin Facebook-sida så förklarade han att citat, han respekterade partistyrelsens avrådan och la rosen på hyllan under en helg för att istället vara där i egenskap av svensk-palestinier som värnar om och utövar våra vackra demokratiska principer och rättigheter. Det där är ju ett lite spännande resonemang. Han la rosen på hyllan. Men det är, ju, det är ju inte så att han avgick från det Socialdemokratiska partiet inför den här konferensen och sen kanske gick med igen. Det är inte så att han sa upp sin riksdagsplats. För att det är ju så att som riksdagsledamot så är man riksdagsledamot från det att man vaknar tills man går och lägger sig, tills man sover hela natten och vaknar dagen därpå. Man är helt enkelt riksdagsledamot dygnet runt, tillsatt för att företräda väljarna. Man är representant för sitt parti, man är också en representant för folket som har valt människan. Men Jamal el som slår, står så stolt för sina demokratiska rättsprinciper, han menar att han kunde ju gå dit som någonting annat just då just när han var där, då var han inte riksdagsledamot, då var han inte socialdemokrat. Eller ja, riksdagsledamot var han för att det, det poängterar han att han var ju ändå inbjuden i egenskap av riksdagsledamot vilket han menar betyder väldigt, väldigt mycket för palestinier runt om i världen att veta att det finns palestinska riksdagsledamöter runt om i parlamenten i världen. Men som socialdemokrat var han inte där. Lite märkligt resonemang, det är lite grann som när Centerpartiet hade en, en homosexuell representant som också ibland klädde ut sig till kvinna och kallade sig för Ursula. Uh, och han menade ju att, Ursula sitter ju inte i riksdagen utan det är, ju, det är ju herr Federley som gör, inte Ursula. Så kunde han dela upp det såhär. Uh, El-Haj har väl inte gjort om sig på det sättet, han har inte klätt ut sig på något speciellt sätt eller uh, så. Men han, han menar att när han står i talarstolen ihop med någon terrorist då, då är han inte socialdemokratisk riksdagsledamot utan en vanlig svensk palestinier som man borde lyssna på. Uh, i hans tal så lyfte han också fram Socialdemokraterna flera gånger. Han talade om Olof Palme, han talade om hur Socialdemokraterna hade erkänt Palestina. Han uppmanade dessutom alla palestinier som befinner sig i, i omvärlden att engagera sig i partier och på så sätt kunna lyfta palestiniernas sak. Det var alltså ett tal som gick ut på att få de här palestinierna på plats, inklusive terrorsympatisörer och så, att gå in i, som man uttryckte det, vänligt sinnade partier. Och den vägen kunna påverka eh, synen på Palestina, synen på Palestina-Israel-konflikten eh, och så vidare. Och det är det som gör det hela intressant och det är det jag vill tala om. Att det fanns en terrorist på plats. Ja, men det är alltid, man kan diskutera vem är terrorist? Varför är någon terrorist? Vem anser att den är terrorist och så vidare. Så vi hoppar över hela den diskussionen. Eh, klart det är i alla fall att, att eh, Hamas är terrorstämplat men vi struntar i det just nu. Eh, han har suttit i riksdagen sedan valet 2018 innan han satt han som ersättare. Han är numera suppleant i trafikutskottet, i utrikesutskottet och i OSSE-delegationen. Alltså två av de här, utrikesutskottet och OSSE, är ju alltså platser där man diskuterar internationell politik, där man diskuterar Sveriges kontakter med andra länder. Där man samarbetar med andra länder och där sitter han alltså, som han själv ser det, i egenskap av palestinier. Han sitter där som en representant för en främmande makt. För att jag, jag gick och tittade lite grann på vilka motioner han har lagt, vilka frågor han har ställt och sådär i riksdagen sedan han kom in. Och det är väldigt mycket sådana punkter som rör hans främlingskap. Det är det han arbetar kring, det är det han är mest intresserad av. Sen finns det en och annan här kring trafikutskottsfrågor och andra utskott som han har suttit i tidigare. Där han tillsammans med mängder av andra människor har lämnat in skrivelser av olika slag. Men framförallt så är det frågor som direkt har att göra med att han är palestinier, och att han är muslim, att han är en främling i Sverige. Och det är det han arbetar kring. Jag ska läsa upp de titlar på frågor och motioner som, som är väldigt tydliga, där jag vill visa. De heter så här. Statslösa palestiniers situation vid avslag på asylsökan. Skydd av barn och skolpersonal mot islamofobi. Palestinier i Libanon. En trygg integration med reformerad ebolagstiftning. Kriget mot Gazas fängslade folk. Netanyahus censursträvanden. Någonting, någon Palestinsk eller eh, Muslimsk inriktning som man tycker att Sverige borde uppmärksamma lite mera. Eh, Nakba och även en punkt som heter Nakba-dagen, två olika eh, inlämnade frågor. Det, är alltså, det rör sig som en Palestinsk minnesdag för, som han skriver, flykten och fördrivningen av invånare från de områden i Palestina som kommer att bilda staten Israel under 1948 års Arabisk-Israeliska krig. Bosättningar och Jerusalem Hotet från högerextremister En reglerad arbetskraftsinvandring Det är enda frågan som sticker ut lite grann för där kommer han ihop med andra socialdemokrater och vill ha en lite hårdare lagstiftning kring arbetsmarknadspolitik Människor ska naturligtvis komma hit väldigt ofta, inte minst palestinier, de måste få stanna tycker han, de måste få hjälp att komma ut i samhället och sådär Men fan tar de, om de kommer hit för att jobba, då vill man ha lite hårdare lagstiftning Vi har... Biståndspolitik, en nyckel till fattigdomsbekämpningen Tvångsförflyttningar i Palestina Dödsskjutningen av Shiren Abu Akleh Fördrivningen av palestinier från östra Al Quds, inom parentes Jerusalem för det är ju det vi säger på svenska, Jerusalem. Men han vill ändå använda det, det arabiska namnet Eh, Nakbadagen nämnde jag tidigare där. Eh, humanitärt bistånd till Turkiet och Syrien Jämställdhet och eh, nyanlända invandrares etablering Gaza eh, Israel och Palestina Det här är alltså 20 texter som finns att läsa om man går in på eh, Elhajens hemsida, eller ja, hemsida på riksdagens hemsida. Och det är alltså en majoritet av de olika frågor och motioner och allt vad det heter som han har lämnat in. Frågor med direkt anknytning till hans främlingskap. Vi har alltså då i Sveriges riksdag en representant, och han är ju inte ensam heller ska vi komma ihåg. Men vi har honom som en representant för det palestinska folket. Han för, lämnar in motioner och frågor om hur Sverige ska arbeta mer för Palestiniernas sak. Palestinierna i Israel, Palestinierna i Libanon, Palestinierna i Sverige, Palestinierna tar med fan överallt. Det är det han kämpar kämpa och brinner för. Som socialdemokratisk politiker. Han är ju inte intresserad. Visst, det finns en och annan fråga som är lite mer typisk socialdemokratisk politik. Och det finns frågor om broförbindelser, eller ja, någon slags förbindelser med andra länder och det finns eh, diverse sånt Men framförallt så sitter han ju där som palestinier Han har inte valt Socialdemokraterna för att han brinner för de svenska arbetarna Eller de svenska bidragstagarna som numera är Socialdemokraternas främsta prioritetsgrupp Utan han är där för att han är palestinier och han brinner för Palestina Han lyfter såväl i texten på Uh, Facebook som i sitt tal så lyfter han sin mor. Han har lovat sin mor att göra allt vad han kan för att hon ska kunna återvända till Palestina och leva och bo där. Därför har han gett sig in i den svenska politiken för att påverka på det sättet. Och visst, det kan man tycka. Det får man göra i en uh, demokrati som fungerar som, som vår. Där vi delar ut medborgarskap på löpande band och sen säger att nu är du supersvensk och du får jättegärna engagera dig och sen har vi vissa partier, till exempel Socialdemokraterna som blir överlyckliga när det kommer eh, människor från främmande eh, länder, från främmande kulturer, främmande folk. När de kommer och säger att vi vill vara med i ert parti. Och så låtsas man som att vi kämpar för samma saker, men så är det inte. Därför att Väldigt många av de etniska främlingar som sitter i Sveriges riksdag är representanter för sina folkgrupper. De sitter där för att de vill driva en politik som underlättar för sitt folk. Inte bara i Sverige utan även internationellt. Det är därför han söker sig till utrikesutskottet och OSSE-delegationen. Det är därför han hela tiden håller på och diskuterar eh, palestiniernas sak. Eh, angriper Israel. Angriper Libanon som inte är tillräckligt snälla mot den Palestinska befolkningen och även angriper eh, Sverige som inte är tillräckligt omhändertagande av det Palestinska folket eller av muslimer i stort. Det är sådana frågor han lyfter gång på gång på gång. Och det här är viktigt att ha med sig, därför att hur många politiker inom partierna är där för att de vill kämpa för det svenska folket? Alltså den etniskt svenska befolkningen som folkgrupp. De är väldigt få skulle jag säga. Kanske finns det någon, men du hittar dem garanterat inte inom Socialdemokraterna till exempel. Däremot hittar du representanter för det kurdiska folket, för det palestinska folket och så vidare som kämpar för sina folk. Det är därför de är där. De är inte där av partiskäl. De kunde hamnat i princip i vilket parti som helst men de tar det som känns lättast och det som fungerar. Vi har sett det tidigare hur islamister har tagit sig in i så Centerpartiet så Moderaterna och Miljöpartiet. Alla partier! Man, man, man bryr sig helt enkelt inte om själva politiken utan man bryr sig om sitt folk. Och den stora frågan som vi bör ta med oss. Den stora frågan som verkligen betyder någonting. Det är när ska vi göra likadant? När ska vi som svenskar Svenskar som bryr oss om vårt eget folk. När ska vi börja infiltrera de olika partierna, börja infiltrera olika myndigheter och så vidare. För att arbeta för vårt folk. Inte för särintressen, inte för diverse sånt. Utan för vårt folk, i Sverige och i världen. Det är någonting som vi bör fundera på. För de andra folkgrupperna ligger långt före oss där. Och i takt med den här pågående folkutbytespolitiken så kommer svenskarna så småningom att bli minoritet. Vi kommer inte bli mindre än de andra folkgrupperna. Vi kommer vara den största minoriteten men vi kommer fortfarande inte vara en majoritet. Innan dess vore det bra om vi har våra planer klara. Hur ska vi klara oss? Hur ska vi klara oss som folk i ett land som inte längre är vårt eget? Palestinierna har järnkoll på där. De sitter i land efter land efter land och arbetar för sina rättigheter, för att återta det de ser som sitt land. Likadant kurderna, likadant eh, judar, likadant alla folkgrupper i princip som befinner sig i olika konfliktsituationer. Men vi svenskar, vi sitter och halvsover och funderar på om det var rätt person som vann Robinson. Vi måste byta fokus. Vi kan inte längre tro eller se Sverige som ett land som arbetar för oss. Den svenska polisen arbetar för svenskarna. Kronofogden arbetar för svenskarna. Ingenting är sånt. Politiker, myndigheter arbetar för sin stat och för att den ska hållas stark. Man arbetar emot svenskar när det behövs. Man arbetar för minoriteter. Det måste vi lära oss. För vi ligger ganska illa till. Så titta på vad till exempel den här elhajen gör eller vad andra figurer gör som finns i Sveriges riksdag Det är inte svenskarnas intresse de arbetar för Därför måste vi ha svenskar som arbetar för svenskarna Hoppas du fick ut någonting av den här filmen. Du får väldigt gärna stödja mig genom att sprida den vidare till så många som möjligt. Sprid på sociala medier hejvilt Följ mig också på sociala medier för att rätt för det kanske inte den här kanalen finns kvar då kommer jag lägga ut mina filmer någon annanstans Följ mig också på Substack, där lägger jag ut mina filmer efterhand som de kommer ut. Jag lägger också ut artiklar, lite ljudmaterial och allt möjligt. Så där finns det mycket att hämta. Blir du betalande prenumerant så får du ännu mer, men även som gratis prenumerant så får du en massa material där. Så... Och du får gärna också stödja mig genom Swish om du inte har lust att prenumerera. Eller göra både och. Swishnumret står ju här i rutan. Så... Jag tackar så mycket för att du har tittat och önskar dig en helt underbart fantastisk dag!